Så här stod det i tidningen lördagen den 28 mars 2020. Stanna hemma i påsk. Julen 2010 vräkte snön ner över Skåne så att det inte gick att ta sig till min lilla by. Grannarna firade ihop i brist på tillresta gäster. På skärtorsdagen för 2 år sedan satt vi åter insnöade och isolerade från världen. Inte heller i år ska det bli några tillresta gäster. Hindret är osynligt, men långt allvarligare än snön. Coronakrisen borde få, och så vidare, och så vidare. Det är ju många krafter i tillvaron som är just osynliga. Till exempel rädslan. Rädsla är svår att greppa och ta på, men den kan vara så kolossalt märkbar och kännbar. Det onda i världen är ju tyvärr sorgligt synligt. Den onde däremot, han verkar ha lyckats väldigt väl med att förbli just osynlig. Det är få människor som tror att han ens existerar. Och det gör ju att han kan arbeta helt fritt runt omkring vår värld utan att få någon skuld för någonting. Känslan av hopp kan också vara ganska så osynlig. Du kan inte ta på hoppet. Men en gnutta hopp kan ändå bära högre än himlen ibland. En gnutta hopp kan bära så långt. Gud själv kan också verka osynlig och ogreppbar ibland. Svår. Och det är inte konstigt att vi inte kan se honom. Gud som person gick på den här jorden för 2000 år sedan och han fanns synlig i 33 år. Och det var bara 3 av de åren som han visade sin gudomlighet på något sätt. Sen drog han till himlen och kvar lämnade han sin ande. Andevärlden är stor, den är också svår att se, svår att ta på. Jag är så oerhört tacksam till Gud för att han är historiskt förankrad. Han är en historisk Gud. Gud är inte något som jag tänker är bara en trygghet eller en känsla av att det finns något större. Inte heller en diffus högre makt, utan han är verkligen konkret i historien. Vi har hela Bibeln som är fullmatad av historia. Där finns så otroligt många löften. Jag har en liten sån här bok med bibelord, ett för varje dag, som jag har fått av min fina vän Lisa. Och den 13 april så stod det så här. Det är från Hesekiel 34. De förlorade ska jag söka upp. De som gått vilse ska jag föra tillbaka. De sårade ska jag förbinda. Och de svaga ska jag stärka. Och jag har gått med detta löftet nu sen den 13 april. Det är ju flera veckor jag. Jag tänker, när jag känner mig förlorad så vill Gud söka upp mig. När jag går vilse så vill han föra mig tillbaka till hans famn. När jag blir sårad så vill han hela och förbinda mina sår. Och när jag är svag så vill han stärka mig. Och så tänker jag, så vill han göra med dig också, med oss alla. Han vill oss det bästa. I vår svaghet så vill han stärka oss. Han är starkheten i vårt liv. Detta är ett av alla de löften som Bibeln har. Läs. Det finns så mycket av styrka, så mycket av hopp. Jag tänker att vi ber tillsammans. Du kan få be med mig och jag vill be med dig. Och vi ber till den högste. Tack gode Gud för att vi har fått fira påsk i år igen.
Men jag tackar för den där påsken för 2000 år sedan. Den påsken som förvandlade hela vårt liv i grunden. När du dog och när du uppstod för vår skull. Och du gav oss ett liv som varar i evighet. Hjälp oss att leva i det hoppet, i den styrkan, i den tron. Och tack för att du bevarar genom allt ont, därför att du har besegrat allt ont. I Jesu namn. Amen.